Akt som betyder agera är Svenska kyrkans internationella arbete. Årets julinsamling har rubriken Bryt en tradition för alla flickors rätt till ett värdigt liv. Akt arbetar för att bryta skadliga traditioner som tvångsäktenskap, könsstympning och andra övergrepp som drabbar flickor bara för att det är just flickor. Nu har du möjlighet att vara med i det viktiga arbetet som vill ge varje flicka rätt till god hälsa, värdighet och makt över sitt eget liv. Du kan enkelt swisha in din gåva till nummer 123-674-7885. Alltså 123-674-7885. Eller så kan du sätta in din gåva på Alfta Ovanåkers församlingens bankgironummer 5200-7804. Alltså 5200-7804. Och så märker du din inbetalning med julinsamlingen. Vill du veta mer så kan du titta på församlingens hemsida. Tack för din gåva.